Per Karlsson, seger mot Gävle, men ni släppte in ett mål också. Som försvarsspelare är man lite helt enkelt. Om du börjar med den incidenten då? Nej, det kommer väl drivande där. En av deras bättre spelare, Lundvall, som han kan verkligen skjuta. Eller han kan både skjuta och passa och välja att passa. Sen lyckas han få in en boll. De har en del omställningar, men det blir så sådana här matcher när vi måste spela kanske lite svårare passning då och då för att lyckas luckra upp dem. Och då kommer omställningen, det hjälper att vara med på dem. Men utöver målet så har de inte så mycket målchanser. Vi är starka andra halvlek, vi maler ner dem. Så det blir rättvist till slut. Alex, vi är inne på det att i en sån här match så får du och han väldigt mycket boll. Mm. Eller mer än vanligt så. Vad innebär det för ert spel då liksom? Alltså, fysiskt blir det jobbigare. Huvudet måste vara med hela tiden. Det är alltid lite svårare att kunna vara vaksam på deras forwards när man själv har mycket boll. Vi säger att vi ska ligga nära deras forwards när vi har bollen. När Lorentzen, när Sells har bollen på kanterna. Så att vi ska stoppa kontringarna. Sen när vi har mycket boll så då ändras den lite grann. Utan då måste vi vara vaksam ändå. Men det är alltid lite jobbigare när man har mycket boll. Så. Publiken buade ju där i halvtidsvisslan och så. Men hur känns det när du och Alex står där och det rullas och det rullas? Men vad kan ni försöka hitta på då liksom bakifrån? Nej, men det är att hålla tålamodet. Vi sa det innan matchen att även om det är som 0-0 eller som det här nu då, 0-1 när det har gått 60 minuter så kör vi på. Man vinner matcher över 90 minuter, inte över 45 eller 60. Och det blev ju då tre fina mål till slut. Malmö tappade också. Det väntar derby nu. Det känns som att det är väldigt intensivt. Ja, vi har spelat det är väl en närmare 9-10 matcher här på en dryg månad. Så att, det är intensivt, men det är kul också. Så jag har inget emot det. Intensivt är bra för oss just nu. Mattan var väl lite sisådär igen. Mycket spelare som ramlar och så. Om det är samma matta mot Djurgården, vad påverkar det för er? Nej, vi känner väl till den. De är väl inte vana vid den. Vi vet att den inte är bra. Vi ska inte fokusera så mycket på det. Det är väl bara att nämna det, att den inte är bra. Sen tar det därifrån. Vi lyckas ändå spela bra då, tycker jag. Det blir lite mer tekniska fel än vanligt. Men om man är inställd på det så kan man arbeta därifrån också. Laget går ju som tåget nu. Bortsett den här fadäsen de måste stanna. För egen del, hur tycker du att personliga formen har varit hösten eller sensommaren då, kontra våren? Bättre på sommaren än på våren, tycker jag. Det känns som att man har kommit in i säsongen nu mycket bättre än vad jag var i våras. Det var lite osäkert i våras, kände jag. Nu känns det bra. Man vet vad man har sig själv, så att det känns bra.